Tjena fan, idag så är vi ute och just nu så kör jag farsans gamla vän. Vad ni säger här? Out and driving fan. Och jag har nyss varit och hämtat en svets. Min svets, jag fick en svets av morfar när han ska byta hus. Och jag har tagit min 940 till ett garage nu och håller på att fixa den inför besiktning. Jag ska sätta upp rör. Det är nästan klart, det är bara en del kvar, så håll på och vänta på morsan, för hon har varit på Biltema åt mig och köpt lite grejer. Får se, så ska upp med röret, sen vevhusrutin och sen sätta dit nytt batteri, för det jag har nu, det är helt dött och inte laddar ingenting, och jag har ju bara satt det andra som ovanpå. Ska göra det. Fan är det mer? Sen tror jag innan det är besiktning, då måste jag byta däck. Och jag tror typ bara det är det. Alltså som jag minns så är det faktiskt inget annat. Så det är bara lite små grejer. Men jag ska svetsa en catch tank för vevhusventen till oljan. Bara för att jag är så jävla bygg och gör det. Ingen av mina polare typ säger att jag ska göra det. Men jag ska prova ändå. Så jag hade tänkt ta ett rör och köra in. Och jag vet inte riktigt hur jag ska göra den. För jag har lite tankar om jag ska få ner kopplingar och grejer igen och hur jag ska göra en dränering på. Men det är det som är tanken i alla fall, och det är därför jag har med mig svetsen nu. Och sen ska han få stå där i garaget dit jag ska. Så hade jag tänkt göra det, och sen ifall jag måste göra några justeringar till röret för att original ska passa, då har jag liksom svetsen, så då är det bara att mata på liksom. Jag är inte så jävla bra på att svetsa, eller faktiskt så är jag ganska värdelös. Men det sitter fast i alla fall, men det blir fan inte snyggt, så det ska ni inte förvänta er. Hur som helst, min polare Tim som har garage, han tyckte jag skulle filma lite där. För han tyckte det var roligt att se på mina videos. Viking. Så jag ska prova att göra det. Få upp något nytt på kanalen också. Det är bara det att det känns jävla konstigt att, ja, men att vlogga och filma sig själv och hålla på det. Ja, men jag tänker, man ser på vissa som typ, ja men nu är det oftast jättekända folk, men även typ folk som inte är så jättekända, att de är ute på stan och går och filmar och snackar med kameran och grejer, men jag är då fan inte på den nivån än, utan jag tycker det känns skitkonstigt. Så ja, vi får se hur det går. Men det är i alla fall vad jag tänker göra idag. Idag ska jag få upp den sista på rör och börja kolla på vevhusventin. Sen måste jag sätta fast fjädrarna också, för vi har ju kapade fjädrar, och då brukar man sätta fast dem med rörkammer där bak så att de inte hoppar ur när man lyfter upp bilen, så att besiktningen inte blir jättearg på den. Men då hade förra ägaren gjort det med slangklämmer, och det satt inte så jävla bra, så igår när jag hissade upp bilen, det lossnade ena fjädern, den ena är typ hyfsat nära. Så jag tänkte att jag skulle göra mina kapade fjädrar mer seriöst. Jävla skit. Nej, men fan, det är lite så små fix och grejer. Så jag tänkte att ni ska få hänga med till garaget idag. Annat än det var väl inte så mycket att säga innan jag kommer dit. Så vi får ta oss in i nästa klipp. Alltså, det är så jävla sjukt. Att åka 80 med den här bilen, det är typ som att åka om en 160 med BMW i alla fall. Fy fan, alltså, nu ligger jag typ så här 75-80 med bilen. Jag tänker bara, helvete, fan, det går ju ganska kvickt. Den här bilen är så satans jävla seg, så det är helt jävla skadat. Alltså, en gång när jag körde upp från backen, då var jag tvungen att växla ner som fan. Så var jag tvungen att växla ner på ettan, och då orkade han knappt upp för backen. Och det var inget så här speciellt, det var på en vanlig väg liksom. Jag hade ingen last, inget släp. Jag hade två polare här, men alltså, det var som ingen tyngd. Ner på ettan och orkade knappt. Alltså, nu tycker jag fan det går undan, men kolla här, vänta. Flippa på skärmen. Ja, kolla här. Alltså, det går inte snabbt, men det känns fan som det är en jävla VRC-rally på gång. Helt sjukt alltså. 80 fan. Det blir så jävla annorlunda känsla i bilar om det är liksom så här bra och fint. Typ som med BMW, då är det är inte så mycket, hörs ju inte så mycket när man kör så här utanifrån. Man känns som jävligt instängd. Så man kan köra snabbt utan att det liksom märks. Men i den här så, i den här bilen, så när man ligger typ 80, då känns det fan som man är på autobahn och typ maxar i den M3. Helt sjukt.
accelerationstest. Nu är jag på 3:an på 2500 varv typ i 50 och det är ganska mycket för en diesel och nu är det full gas. Ja, vi är uppe i 60, fortfarande full gas på 3:an, 3000 varv, 75 upp till 4:an. Full gas. Det händer inte så jävla mycket. Alltså ser ni det där, fattar ni, nu kan jag inte se mig själv för nu har jag inte på skärmen så här, men fattar ni ju sinnessjukt jävla slöv när bilen är. Alltså det är, jag tror fan du ska köra om den här med en sån här gambobla som har typ 20 hästar. Alltså det är så sinnesjävla sjukt vilken seg bil det är. Fy fan. Volvo. Det är ganska sjukt, det har gått typ 20 minuter sedan jag började spela in och grejer med kameran. Och kolla hur mörkt det är redan ute. Det är ganska sjukt tycker jag. Jag tror fan jag måste tända lampan om jag ska filma. Sådär, nu har jag varit och när jag lämnat svetsen som ni såg. Så nu ska jag fara hem och se om morsan är hemma. Eller ja, vänta på tills han kommer hem helt enkelt och ta mina delar från Biltema och ja, sen så ska jag kanske göra en macka eller något och sen ska jag få tillbaka till garaget och börja skruva och grejer. Så, let's go! Hallå! Hej! Hallå! Åh, vad är det där? Och så en katt min här då. Tänkte ni har aldrig hälsat på de här. Tjena. Här är vår hund. Hon heter Sera. Hon tycker om att käka och sova och grejer. Här är katten. Tycker om att käka och sova och grejer. Och ibland var lite småjävlig. Jag kom hem nu. Och så. Jag och morsan är inte hemma än, så jag ska se ifall det finns något att käka. It's only me outside in parkering. Men jag tänkte kanske ska kolla här ifall det. Nej. Det är ju någon gammel och bred skiv. Undrar om man ska äta. Här som halvtomt. Det är därför morsan är i stan. Undrar om man ska ta och göra en varm macka sen. Nej, ja, i alla fall, jag ska vänta tills morsan kom hem och sen så kom jag på mig. Det tog ett tag, nu är klockan 20:06 och nu har jag fått tillbaka bilen här. Så har jag Biltema. Ja, vad fan vad gör jag? Men så har jag, vad fan är det? Jag har Biltema grejerna här inne i alla fall. Det är slang, röd, rörklamrar. Det är en sån här förlängningsbit till avgassystemet. Så har jag med mig rondellen, verktygslådan 556. Garagebro. Jag har med mig lite grejer också som tyckte saknades där borta. Så tänkte jag ha med mig lite eget, bidra lite. Men i alla fall så har jag allting i bil nu och nu är jag på väg till garaget här. Kör bimmern idag. Det går gott. Jag tror fan inte. Nej, jag har typ aldrig visat den i någon video. Så jag har inte filmat lite av den när jag var inne och tvättade i stan. Så vi kan rulla det nu. Jag tänkte göra en mer seriös video om den där jag visar, ja men,
typ vad jag har för planer med han och hur han ser ut och allt möjligt sånt där. Men grejen är, ja, jag har nyss beställt coilovers till han och ja, jag har ju på vinterfälgarna så det, jag vill bara ha sommarfälgar och så coil som på och allt så den är snygg i videon. Därför har jag inte gjort någon än. Men nog om det, nu ska jag ta och köra mot garaget, det är typ en mil bort. Så vi ses där. Du säger att jag ska göra det. Ja! Shit. Kuken! Kuken står! Jag hatar när man får svetslopporna in i hjälmen. Vad är det du ska göra? Det som är skönt är att han är jävligt bra när det är dåligt med ljus också. Vad säger du till honom? Ja, det är bra. Stå och sigga och grej. Nej, men om jag ska förklara så här uppe så kan jag byta mellan 3-tumssystem och sen där original. Så nu kan vi åka och besikta. Ja, här har vi ju Niklas då. Huvudpersonen i allt. In the movie liksom. Och här har vi ju snygga Robin. Ja, nu ska vi se här. Nu ska jag ha en greja här med 945-an. Filma sin klappa. Och det blir dubbla klammer, trippelklammer här. Men, det har varit fan många klammer här. Det här blir bra. Ja, dagens outfit. Det här är ju då dagens outfit. Stick. Du vill hålla. Ja, det blev bra. Jag var nöjd med den lösningen. Det här är jävligt med custom bygget. Här har vi en som är jävligt trött. Jag vill se vad bra Julius är. Jag har ju så jävla fin bricka här. Ja, jag förstår det. Jag är god med fragen. Jag har hört bästa dricken jag dricker. Han verkar riktigt god den där drycken. Det lät inte mycket. Det lät oss sist då. Har du en powernap? Jag ska bila mina ögon. Ska jag ha en power king? Ja. Ja, här har vi en av de som hjälper att skruva här då, men det verkar inte gå något bra. Han verkar riktigt trött den här. Hej, en trött person. Du får inte ens sova någonting. Varför får du inte sova någonting för då? Vad har du gjort? Var du varit hemma och runka? Ja, lite grejer jag tvungen att ta en liten paus. Emellanåt. En paus? Ja, gamar du mycket eller? Ja, han liksom tar på knät, det är så jävla jobbigt, det är shitless. Ni kan ju adda han på Snapchat om ni vill. Robin Nyman. Nej. Det är ju den här majstern som är bakom kepsarna här. Ja, för fan Tim, sluta vara på knät. Jag tror du vet vem du är. Behöver inte säga namn. Jag lurade min tillit när du kände.
där blir ett lampa. Det var så jävla runt där. Ska vi se om det funkar? Ja. Wow, hur löser vi det här då, Niklas? Ja, man... Pannan där måste bara som sagt man rakt i pannan. Jaha. Ja. Vart är Niklas någonstans, tror jag? Jag tror att han är ute. Vi får gå och kika. Ja, han har gjort en vlogg också. Tänker jag visa, här är min lilla skojter. Ja. Med Speedtech slutburk och för jävla gött. Ja, då går vi vidare till Niklas. Han är här och talladelar ur någon bil som han har hittat. Ja, Niklas, hur går det här då? Jaha, är det något mer du ska ta? Lägg tillbaka allt som jag inte ska ta. Ja, men det är bra då. Fan, schysst stel är det. Ja, fan, borde ju ta båda. Ska du ha kvitto också, eller? Heroin och cigaretter och grejer. Och en backspegel, tycker jag fan. Den mejsen där, den är faktiskt med. Nej, men jag hittar en jävla skåp här som jag ska pröva. Ja. Ja, ja, då går jag in då. Går det bra för dig? Vadå då? Jaha. Jaha. Han har kopplat fel. Ja, det här är i alla fall hans 3-mätare. Turbon saknas någonting där och så saknas någonting där. Det här tycker jag var professionellt och sett en gummisvamp här. Det här är sport. Ja, här är ju växelspaken då. Ettan, tvåan, trean, fyran, femman och backen! Åh, Weight Nation. Jaha! Jävlar vad han skrik på mig! Vänta, jag ska prova en. Hur går det här då, Niklas? Det går bra. Det går bra. Om jag ska vara helt ärlig så går det helt helvete. Ja, men nu måste du berätta för alla vad du ska göra för någonting. Ja. En old catch tank. Aha. Till VW:s ventilation. Ja, inför besiktningen då, eller? Ja, men det är väl mest bara för att jag har löst. Ja. Om jag ändå ska ha öppen VW:s eller sluta VW:s ventilation, då vill jag inte ha så mycket skit i bil, typ. Nej. Så resonerar jag. Så vart fan är burken? Nej, här då. Här ska den här då. Typ så där någonting. Ja. Två rör upp här och sen fullt med stålull här nere. Det blir ju bra. Jo, typ. På ett ungefär. Om man har tur. Ja. Men jag ska på med de här två rörbitarna här uppe på. Så som man kan koppla in sen. Oh fan. Och sen måste jag göra någon dränering där nere så. Det blir ju bra. Jag känner att jag inte ens är entusiastisk just nu. Jag känner lite less.
gå och slipa till den här. Men om man kollar här, då har jag, ska jag fylla mig i med det här in hit. Och sen här ovanpå. Så då går BV-sventen in här. Så jag ska oljorna fastna. Även svin. Men då ska oljorna fastna in här. Sen kommer resten av persen in i insug igen. Så då slipper jag ha det i bin. Och sen ska jag sätta en dräneringsplugg här nere, hade tänkt. Det var allt. Ska du fara här, där är kött, tänker jag, just molan. Det har varit lite stressigt. Sen så går vi vid sventen här, så ska jag koppla in den här, sen över här, sen in här och sen in i den här. Blir fint. Tjena fan, nu håller vi på att köra hem. Tim och de är här framme och jag är bakom. Jag vet att videon som jag gjort nu kanske, oj fan vad skit det är. I alla fall, jag vet att videon som jag gjort nu kanske inte kommer vara såhär 100%. Och det är för att, ja, men jag har ju typ aldrig filmat i garaget förr, och idag så hade jag ju så mycket att göra och ville få mycket gjort liksom. Jag ska ju försöka besikta nästa vecka och jag försöker göra allt i tid som innan det har planerat att det ska bli klart, så att jag verkligen ska hinna läsa nästa vecka. För det vore kul att se om man skulle kunna gå igenom liksom. Men det hoppas vi på. Idag fick jag klart catch tanken. Sen har jag också byggt en T-koppling till insuget. Eller inte insuget, alltså insuget som är innan turbon. Och så nu behöver jag bara lite slang till det, så ska Tim fixa det imorgon. Fixa avgassystem har jag också gjort helt, så nu låter den typ knappt någonting alls. Fixa mycket, så nu är det bara klar. Jag ska vara slut nu, klockan är fan 2. I alla fall, måste handen få växla. Det som jag har kvar nu bara, det är ju att sätta på nytt spegelglas på backspegeln. Och sen... fan är det mer? Nytt spegelglas, sen ska jag också... Just det, en baklampa har jag hållit på att fixa idag, men det är en jävla fel på den. Jag tror jag ska ta en, stå en annan 940 där ute. Jag tror jag ska låna lite baklyser därifrån och se om det funkar eller om jag har en jävla kabelfel. Men i alla fall, det är på gång och det är nästan klart. Tyckte ni om den här videon i alla fall, även fast det var lite rörigt, så får ni gärna lämna like, för det kommer komma fler sådana här. Det kan jag garantera. Nu när han har garage där och inte är så långt liksom, och ja, men jag kan fara dit och göra grejer, då kommer jag nog hänga där nästan hela dagarna och varje dag. Så det kan ni se fram emot i så fall. Mer än det så har jag inte så mycket att säga, utan ni får helt enkelt ha en fortsatt trevlig dag, så ska jag ta och fara hem och gå och lägga mig. Kanske käka en smörgås först, för jag är fan hungrig. Det ska bli gött. Ja, ni får ha det så bra allihopa. Hej då fan!